med det. Oh. ASEA byggde sitt huvudkontor, Ottar, och det var färdigt 1919. Och det var då huvudkontor för hela ASEAs verksamhet under väldigt många år, även för ABB. Och i den byggnaden, längst till vänster, ner till, så hade man från början ett museum med ASEA-prylar. Samlingarna finns fortfarande, men är flyttade ner i Melkerhuset. Ja, idag så har vi visning av ASEAs historiska samlingar och vi går den här vägen och sen är det ner till källarvåningen, tredje våningen, KV3, rätt ner. Trappan i Melkerhuset är i sig en sevärdhet. Det är väldigt många våningar. Mest spännande är att stå längst ner och titta ända upp. Och här nere, längst ner, har vi bottenvåningen KV3 och ingången till ASEAs historiska samlingar. Ja, det här är ASEAs historiska samlingar och vi är inne i rummet med motorer. Och vi har ju gamla motorer och likströmsmaskiner och växelströmsmaskiner. Här kan man se historien från början och framåt. Här har vi en gammal likströmsmotor som har gått i hamburgerbryggeriet i Stockholm i många år. 30 hästkrafter, pietetsfullt renoverad. Vi har gamla maskiner från ASEAs begynnelse 1883 och de är ofta benämnda efter vad de ser ut som. Och här har vi en som kallas för bikupan för att den ser ut som en bikupa och det är en sån här gammaldags i halm, det är formen som gäller. Den här kallas för kappsäcken för den ser ut som en doktorsväska med handtag upp till. Här har vi två stycken växelströmsmaskiner. Här nere har vi den mest populära av alla. Wenströms välkända, även kallad snörlivet, för att den är insnörd på mitten. Det här är ett tillbehör till en spårvagn där spårvagnschauffören körde spårvagnen, så stod han längst fram. Och då är det högsta fart och lägsta fart, så det kallas för controller. Och här har vi en av Jonas Wenströms ursprungliga gamla maskiner, kallas för grytan, för den ser ut som en gryta. Ja, här finns fina grejer. ASEA grundades 1883 av de här två herrarna, Ludvig Fredholm och Jonas Wenström. Ludvig Fredholm, det var han som hade pengar och han ville tjäna pengar. Jonas Wenström, han var teknikern som ville uppfinna elektriciteten och som under sin 10-åriga anställningstid på ASEA kom så att han fick patent på trefassystemet, en av världens första. Och de står utanför Ottar också. Någonting som ska styras. Från 0 till max. En malmavskiljare. Malmen rasar ner upp till och åker ner här. Och här åker malmen som är magnetisk ner i det facket. Och gråsten åker ner här. Malmavskiljare från 1800-talet. Och det är Jonas Wenströms patent. Och på sin tid en stor exportframgång. Det här är en modell av kosmonautcentrifugen som finns i ett exemplar i Ryssland, i Moskva. Och samtliga astronauter och kosmonauter har blivit tränade i den här i verkliga livet.
och den är 18 meter lång, tillverkad i Västerås och var väldigt tung och hade ett kraftigt transport för att få iväg grejerna till Ryssland. 1971 tillverkades den. Fullgjord leverans 1979. Och även Christer Fuglesang har varit med och åkt i den här centrifugen. Och det är för att testa att astronauterna klarar av de påfrestningar de utsätts för under start. Den är ju ganska cool. Stressometer. Man mäter krafter. Från minsta lilla till största. Det är grejer det. Väger tunga laster. Nej, det går inte. Det här är en likströmsmotor av tidigt skick som levererades till domkyrkan i Västerås. Med den så drevs då fläkten till orgeln. Och det vill säga att när den här kom i drift så var det en person som blev arbetslös, orgel. Tramparen, nämligen. På det här pådraget som har varit på en spårvagn så finns det en logotyp, ASEAs tidiga logotyp, en av dem, som användes i början på 1900-talet. Och den innehåller en svastika, det som sedermera nazisterna tog som sin symbol. Och det är inte så att ASEA var nazistiskt, för när nazisterna tog den här symbolen då slutade ASEA att använda den som sin logotyp. Ursprungligen så föreställde det kraft, det är som ett vattenkrafthjul kan man säga. Och sen fick man sluta med det när nazisterna kuppade tog den. Den låter lite illa när man snurrar den. Det här är alltså tillverkad av marmor. Som är isolerande och det passar bra för elektriska grejer för att det inte ska bli kortslutning. De måste ju vara isolerade från varandra. Hallå, kan jag få hakkniven 1-7, tack. Det är en av ASEAs telefonväxlar. En för 30 abonnenter, en tidig. Och här satt alltså telefonisten och kopplade in kontakter mellan de olika abonnenterna. Och här har någon på sistone när man lämnar över den här, klämt in knapparna så det står faktiskt ASEA. Vad sägs om rostat bröd med ASEAs brödrostare? Eller kaffe med ASEAs kaffebryggare? Kokare står det faktiskt. Fina grejer på den tiden. Det begav sig när ASEA gjorde allting. En dåtida bildvisare. Kallas Skioptikon. Här hade man jättestora diabilder som man körde igenom. Och så kunde man visa genom den här. Alternativt om man hade någonting på bild som man skulle visa. Då stoppar man in det här. Trycker på spaken här. Och så kommer bilden ut här på väggen. Och de är inte så gamla. Vi har haft gäster som säger att de har varit med om sådana i skolan eller på jobbet till och med. När telefonen levererades av Ericsson till ASEA på ASEAs 100-årsjubileum. Och den är lika gammal som ASEA 1883 typ. Och en exakt kopia av som den var från början utom att man har lagt till en digital del så den faktiskt fungerade 1983. Det här är en ljusvågslampa som var före glödlampan. Och grejen är att den lyser så fantastiskt starkt som passar utmärkt för utomhusbelysning eller bara i lokaler med högt tak. Man stoppar in två stycken kol som möts. Och med elektricitet så blir det kortslutning och så börjar det brinna och det brinner med mycket stark ljuslåga. Och man gör att man drar isär. Stoppa in ett kol nerifrån och ett kol uppifrån. Och här uppe så börjar den där maskineriet att gå helt automatiskt. Helt utan elektricitet. Och sen när de där möts så bildas ljusbågen. Och när det sker då går det ström igenom och då drar magneten upp. Plopp, så stoppar den. Och så brinner det där emellan
kolstavarna. Och sen brinner det och så blir det större och större. Och rätt som det är så är strömförhållandet annat, då släpper magneten. Och då startar den igen. Och går ihop på nytt. Brinntiden på den var på 1890-talet 75 timmar. Båglampan är ju ingen ASEA-produkt. Men båglamporna behövde ström. Och för den skull så konstruerades de första dynamorna. Och där kom ASEA in att driva båglamporna. Det här är huvudpanelen för Arboga elektriska verk i slutet på 1800-talet. Här bryter man strömmen och nu är det svart i hela stan. Det var inte så förfärligt många anslutna på den tiden. Det här kallades för säkerhetsmetall och var istället för säkringar, ganska osäkra säkringar. När strömmen blir för stark, då smälter den här metallen av och så fungerar en säkring. Risken och problemet var när man skulle återställa den. Man ser inte om det är ström i de här och man har risk för att få ström i kroppen. Så de nya säkringarna, de är säkrare än de här. Det här är en svarv. Här var svarven. Och den drevs här med olika varvtal. Lågt varvtal. Nej. Jo, lågt varvtal och högt varvtal. Eller hur blir det nu? Ja. I alla fall en ursprunglig grej från Arboga verkstaden. Innan ASEA flyttade till Västerås. Det är det som är grejen, så det är det här. De första åren som ASEA tillverkade elektriska motorer, de tillverkades faktiskt i Arboga. Men efter några år så blev de trångbodda och behövde mera ström. Och då lyckades Oskar Fredrik Wikman, Västerås starke man, som även kallades för Gudfader, locka till sig fabriken genom att bygga turbinhuset och vars elektricitet drev de fortsatta tillverkningen av ASEA-motorer. Den är lite dumt placerad tycker jag. Ja! Det ska gå! Åh, kan inte mer! Det här är en journal för ASEAs maskin nummer 1-713. Och här ser man då nummer 1B, den som står här borta, den är renoverade. Provades 1888 och skickades till Kantorps gruva, står det överstruket här. Och här finns det då data på somliga maskiner som har kommit för reparation, skrotad, återkommer, och det är maskinernas historia kan man säga från tillverkningen och framåt. Så långt man på ASEA visste. Man visste när man har tillverkat förstås i nummerordning. Så jag har gått igenom de här och tittat på de maskiner som jag har hittat här med nummer. Och frågan är när tillverkades den? Och finns numret här, då vet jag när de är tillverkade. Det är ganska coolt. Be the night that I am longing for. Jag skulle ta och titta efter. Let's fly down south to Austin or to Ecuador. Just a drink. Jonas Wenström uppfann i Sverige trefassystemet och fick patent på det under sin korta levnadstid på ASEA 1883-1893. Och 1893, samma år när den första stora trefasöverföringen togs i drift, nämligen i Hällsjön. Och här är bilder från interiören. Och det här är transformatorn i original. Kallades på den tiden för trippelkonverter. Och de här stora generatorerna, de har vi inte här. Men vi har faktiskt ett segment ifrån dem. Den här bamsen här som är lite minnesföremål. Och när trefasöverföringarna hade kommit i drift, då skulle alla ha den. Och från och med det året så var det bara trefasöverföringar som gällde. För drift av valsverk, gruvor,
hissar, you name it, allt möjligt. Mycket populärt. Snabb teknik för överföring. Det här är en brytare för högspänning. Och man ser att det är högspänning på de här långa isolatorerna. Så att här är det nu på väg att kopplas in. Och nu är det kontakt. Och då fungerar strömmen. Motorn snurrar och lampan lyser. Och är det så att man vill bryta spänningen, då är det ner som gäller. Puff. Och för att undvika gnistbildning och blixtar här vid urkopplingstillfället så är den här bunken upphissad. Så alltihopa badar i olja. Så själva brytningen sker i oljan. Till. Från. Det var nog så trögt. Och så. Ja, med den. Och den. Ja. Percy Barnevik var ju väldigt noga med trycksaker. Det skulle vara fint och det skulle vara rejält gjort. Varje år gav ASEA ut en kalender, en månadskalender. Men just den här kalendern, 1983, är udda på så vis att det finns bara en enda röd dag på hela året. Och det är den 21 mars. Det är nämligen då man ska fira 100-årsjubileet. Det här kallas för linningskopplare. Den användes i högspänningssammanhang för att ändra spänningen i transformatorer. Uppfanns och konstruerades i Ludvika. Idag är den ersatt av elektroniska prylar. Den kallas för orunda kugghjul. Äldre tittare känner säkert igen Teknisk Magasin som använder den här som sin logga i inledningen, TV-programmet. Ja, god afton och hjärtligt välkomna. Det här är originalmöbelbordet, styrelsebordet från Otta 1919 som har använts i många år. Det här är presidentens stol för den är nämligen högst och har armstöd. I andra änden är vicepresidentens stol. Den är inte riktigt lika hög men den har fortfarande armstöd. Och mitt emellan får de andra sitta, deltagarna, och de har inga armstöd och stolarna är lägre. Så var det på den tiden. Det här är ASEAs första industrirobot, IRB6, helelektrisk. Tidigare var robotarna, men de var då hydrauliska, men ASEA skulle ju ha elektriska prylar. Och den här den visades första gången på en mässa i Stockholm. Och då kom det en kund som sa att den där vill jag köpa. Och då blev ingenjörerna nervösa för de hade inte bestämt vad den skulle kosta. Så de fick ju komma tillbaka och bestämma sig för vad den skulle kosta. Den kunden köpte den och den gick i alla de år han jobbade i sin firma. Han dog och frun tog över firman och roboten jobbade vidare. Och frun kroknade, ekonomin sjönk och firman lades ner. Men roboten fungerar fortfarande. Det är ett under av tillförlitlighet och lång användning. Och här är styrskåpet, det första styrskåpet, ganska så voluminöst stort och här är knapparna som man programmerade med. Och alltihopa hänger ihop med ett chip. Intels första chip, ett av de första, som hette 8008 och som är så här litet. Och det här är originalchippet. Och programmeringen började innan chippet fanns tillgängligt. Man hade information om hur det skulle bli. Och sen när chippet fanns tillgängligt då kunde de börja tillverka roboten. Som blev en stor succé. Kallas faktiskt för världens mest kopierade robot. 1983 så lanserade ASEA styrskåpet S2. Efterföljaren till S1. Och då hade man fått en handhållen panel som ser ut så här och man har fått lite större fönster och dessutom joystick för första gången. Och det beror helt på mjukvaran inne i, alltså chippet och programvaruutvecklingen som gjorde ASEAs stora framgång. Och då är den kopplad till den här roboten som heter IRB60. 1980
2007 så kom styrskåpet S3. Och då hade tekniken utvecklat sig, så nu fick man för första gången en så här stor bildskärm mot från början när det var bara några textrader. Handkontrollen har blivit mindre, fortfarande joystick, och är lättare att hantera. När vi visar de här för nuvarande kollegor på Robotics, då är de på att öppna skåpet och gå in och titta i det, och så säger de: åh, det här har jag gjort, säger de. Så den är relativt ny, men det är ju faktiskt pensionärer som kommer här. Jag vågade inte öppna den här förrän jag såg att de gjorde det. Den driver då roboten IRB 2000. Och den har blivit lite mer spejsad, lite mjuk i kanterna och snabbare, och lanserades med det här konceptet i en riktigt maffig utställning. Liksom den kläckte ett ägg och dök upp på scenen. Mycket populär historia. Och den är ju snabb och har fått en vridning till, en axel till. Den kan vrida sig så här uppe. Hela den här vrider sig. Och den kan monteras uppifrån och ner. Och den blev väldigt populär. IRB 2000. Det här är roboten, kallas IRB 1000, och den var då så snabb, och snabbheten berodde på att man har vridningscentrum i masscentrum. Det är inte en massa tunga grejer som ska röra sig fram och tillbaka, utan den vrider sig i mitten. Och den här armen nu som går ner, den är så snabb så att den klarar, om man släpper en pingpongboll så hinner den gå ner och hämta den innan den når marken. Så den har nämligen snabbheten 2G. Och pingpongbollen går ner med 1G. Det här är den lilla roboten Yumi. Och den är så pass ny så att det är ju knappt att vi kan få den i vårt museum eller våra samlingar. Men det här är en mycket tidig version. Man ser att det är lite provisoriska kopplingar här och där. Så vi har i alla fall början på Yumi, som numera har ynglat av sig och heter nya modeller. Så det här är väl en av fortsättningen av numera ABB:s robotprogram. Det här är det senaste tillskottet till ASEAs historiska samlingar. Det är Automation. Så här har vi fått ett operatörsbord, 2 bildskärmar, och här ovanför är det tänkt att man ska sätta den stora bildskärmen som ännu inte är monterad. Och här finns alla de olika årgångarna av styrsystem, som börjar med ASEA Master. Och sen hette det Advant, och sen blev det ABB. Så det finns olika generationer av process control system här genom tiderna som vi samlar, och de flesta är faktiskt körbara. Ja, det var ett axplock av våra grejer som vi har visat i denna filmen. Och jag heter Ulf Kjellson, är medlem av Industrihistoriska föreningen. Och blev inbjuden av Carl Axel Jakobsson att vara med i gruppen som leder och guidar samlingarna. Och det är väldigt, jag tycker själv det är väldigt intressant och spännande att forska i de här föremålen. Vad har de använts till och när? Och det har jag jobbat med ganska mycket, förutom att jag sköter arkivet och registrerar föremålen. Min bakgrund är att jag har jobbat i hela mitt yrkesverksamma liv i princip på ASEA. Jag började på ASEA Atom, och sen blev det Tåg, ASEA Traction, och sen blev det Adtrans, och sen blev Bombardier, och sen blev jag pensionär. Jag har varit pensionär i 10 år. Tack för att ni tittade!